Nej, jag tänkte visa från God. Nej, inte Godbox. Den heter jag. Lock Fantastic, menar jag. Det här är också från december. Och den här gången fick man en necessär som är sådär liksom fantastiskt. Jättefint. Ska vi se. Först är den här. Med Dick 8. Och det är en Rice Off Cleanser. 40 ml. Dagsmos. Känner inte så mycket vad det kanske luktar med när man trycker. Och sen en till skrubb tydligen. De tänker lika bland boxarna, märker jag. Det här är också en sån här skrubb som jag fick i någon annan vid låda. 40 ml från Christopher Robin. Sen är den här en Pen Aligner 900. Du är 24H. Färgen svart. Sen är den här. Och gissa lite. Terry CC Serum. Bass 10 Lime Glow Bass. 7 ml. Någon slags serum. Den tar ju slut på en gång, den lilla rökan. En handkräm. På Norge. Ja, en handkräm helt enkelt. Jag tror att jag har förmatt den här bra. Jag har förmatt jag provat någon av de här förut. Och det är 15 ml. Perfekt att ha i väskan. Jag tror att de brukar vara lite tjockare. Och sen, sist men inte minst, då är det här då. En Ulta Repairing Cream. Dry Paris. Ja, det är skin. Jag trodde först att det kanske skulle vara till håret, men det var det inte. 28,3 g. Det var allt från denna video. Den är tom. Oj, vad sån där liten. Ja. Ja, hoppas ni tyckte om den, så hörs vi i nästa. Hejdå!